Ja, det stämmer, och välkomna till Res med Malmsten. Idag ska vi åka till Riga för första gången. Idag är det den 1 januari, alltså första dagen på året 2014. Och för 2 timmar sedan så visste inte vi att vi skulle åka till Riga. Så det är snabba puckar i alla fall. Så nu är vi på väg till båten som är här i Frihamnen i Stockholm. Jag har somnat! Alexis har inte somnat. Och här är jag bakom kameran. Välkomna på Malmstens resa. Och som vanligt så åker vi med Tallink. Och båten som ska ta oss över, förhoppningsvis i säkerhet, är Romantica Riga. Det ska bli kul att se en ny båt. Det är så roligt att åka båten, men kartan är fel. Det finns en flygplan. Här har vi barnrummet. Båten är fylld av olika restauranger och pubbar. Och denna får vi verkligen hoppas att vi inte kommer att sitta i natt. Eftersom att det är första dagen på året så måste man ju kosta på sig en sån här fantastisk buffé på båten. En riktig julabit när det är året. Som vanligt finns det mat för alla världens hem. Eller vad säger du? Gott. Yes, I see you see it. Oi! Men det känns ju efter den buffén att man kan stå sig en hel vecka. Men ibland så får man faktiskt vilja sig. Isia. Och visst är det väl härligt att ligga så här på kvällen och titta ut på vågorna ute på Östersjön. Och barnen har precis somnat här. Och själv så ligger vi och kollar på Sällskapsresan. Och i och med det så har vi godnatt och vi ses imorgon bitti i Riga. Ja, klockan har varit slå 8 på morgonen och
Nu så börjar vi närma oss Riga. Först ska vi äta lite hederlig frukost innan vi stiger till Latvia. För någonting? Ägg. Ägg, oj, oj. Och det här lite. Det var grannar så ut vad är sin livsform i morse. Man kan ju faktiskt undra varför. Thank you very much. Thank you. Happy New Year. Happy New Year. За Алло, сатныш. Men nu så har vi äntligen kommit fram till Riga. Det är faktiskt en väldigt vacker port. Det ska bli kul att se lite av gamla stan och staden Riga. Och förhoppningsvis träffar vi på några riktiga personligheter också. Så häng på! Och bara ett stenkast här från båten så hittar vi in till gamla stan. Ett populärt sätt att ta sig fram på här i Riga är alla spårvagnarna. Och flaggorna sitter fortfarande uppe sedan nyårsfirandet för några dagar sedan. Och vi ser Riga ut som vilken annan europeisk stad som helst. En vacker arkitektur. Mamma! Och här är en av mina favoriter, ekologiska färg, vilket jag alltid tycker om att titta och köpa grejer i. Och Lexus, han är i sin djupa sömn här. Och här har vi den danska ambassaden här i Riga. Och förutom danska konsulatet har också här Stockholms School of Economics i Riga. Det här verkar vara en salig blandning av konsulat och ambassader i det här huset. Här hittar vi också Belgiens konsulat och Irlands konsulat. Nu på trevliga Valdemar hotell. Här ser man ju gästerna, de här den för inte så länge sedan. Och här sidan om operahuset så sitter alla ministrarna i Riga.
fan. Vi har kommit in här i Gamla stan och ser att julgranarna och julpyntingen är i full gång fast vi är inne i januari. Och barnen har hittat in på Wilhelms konditori här i Gamla stan. Och jag vet att de har varit så sugna på pannkakor. Så det är det jag tror de har fått plocka ut sig. Hi girls, how are you doing? Thank you, fine. Are you from Riga? Yes. So what do you think about Riga? Is it a good place to be in? Yeah, of course. It's a house. So what is the best thing about Riga? Best thing? Nightlife. The nightlife? Yes. That sounds good. Well, have fun girls and Happy New Year. Thank you. Kända Rips and Rocks i Riga. Och här har vi en riktig klassiker. Rostade mandlar i kylen. Och Riga var ju också kulturhuvudstaden 2013, vilket är en fantastisk titel att ha i Europa. Fundera lite på denna med reda kommer att se ut som Putin. Det var inte så dålig heller, men då kanske man kallar mig för Nitsa Jeltsin. Well, I hope you like our nation and our people, so
see you again, eh? That's great. So what are you guys doing? Working out first. And that's the cool little cab you got right there. So guys, is Riga good? Yeah, best place to have. Oh, that sounds that sounds great. Well, have fun, guys. Yeah, you too, man. Och även här i Latvia så har man såklart tomten. Den här så kör han det lilla tåget. Hello. Det är som de andra baltiska staterna så är hantverk en väldigt viktig del av kulturen. Här ser vi hur alla restauranger och barer trängs på varandra. Här framme ser vi ett av Rigas viktigaste monument för frigörelse. Swedbank, det hittar man ju lite överallt här i Baltikum. Och mellandagsrean är i full gång även här i Latvia. Hello. Ja, det blev ingen cykeltaxi för oss den här gången eftersom vi inte fick plats. Jag har inte hittat på ett annat alternativ. Och nu så har vi kommit till shoppingdistriktet Gräsenas i Ea. Bekant affär som de har massa i Estland. Vilket är Ica i Estland, stort sett. Rimi. Okej. Och nu bakom mig ser vi det absolut viktigaste monumentet i hela Latvia. Det är frihetsmonumentet. Det heter Desve Orime. Jag sa det säkert lite fel. Men i alla fall, här ser vi frihetssymbolen. Och nu är vi på väg till gamla amerikanska konsulatet och ambassaden för att kolla på en lite snabb genomgång av Latvias historia innan vi måste tillbaka till båten. Och det har varit en fantastiskt kort och intensiv dag här i Riga. Jag kan varmt rekommendera det, men det är inte slut än. Okej. Det är fint med dag över floden genom hela Riga. Hello.
Nu ser vi här på det gamla amerikanska konsulatet. Och det jag och lilla Lexus ska gå in och titta lite på, det är om ockupationen som hände här i Latvia. Och det var i juni 1940 som stort sett ryssarna stal Latvia. Och de behöll det till 1991 när det blev fritt igen. Tillsammans med de andra staterna här i Baltikum, Litauen och Estland. Så häng på så ska vi kolla på lite bilder innan vi åker hem med båten igen. Deported to Siberia or executed more than 20,000 residents of Latvia. When Germany invaded the Soviet Union on June 22, 1941, many Latvians were relieved at the end of communist terror. Här ser vi några av de frihetskämpar som gjorde att det slut blev ett fritt land. Här finns det riktiga knivar. Här är knivar, två knivar. Här ser man hur det gamla Stalin 1940 skrev in Latvien som en rysk stat. Och givetvis så hade Adolf Hitler också ett stort intresse i Latvien. Men som vi alla vet så förlorade de mot ryssarna. Och här kan man se en gammal mössa från soldaterna som hittades för några år sedan. Smidigt att båtporten ligger så mamma stad. Så nu är vi tillbaka igen till Stockholm och båten går om en timme. I lekrummet där de kan få en liten mörning. Och Ami, vad ska du ha för någonting? Jag ska lägga fram ögon som äter fast inte med läppar. Och lilla Lexus står alltså till. Vi har en mörning här. Vad är det för någonting? Thank you.
också show varje kväll här på Starlight Palace nightclub och casino. Och idag så har de 3 eller 4 olika shower. Jag vet att de har en julshow, ett band från England, och sen så har de ett band som spelar. Så haka på in, så lyssnar vi på lite julmusik. Nicholas. Should we sing a little bit of Jingle Bells? Yes. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells. Tunga öset med Blue Suede Shoes ska vi nu gå ner i hytten och njuta av vågorna från havet. Så det menas att vi ses imorgon bitti. Good night. Ja, nu är vi på väg tillbaka igen. Som vanligt åker man förbi den underbara skärgården här i Stockholm. Och man behöver egentligen inte resa jorden runt för att få en trevlig resa. Ibland räcker det att man åker en weekend som det här. Och det var kul att se Riga och Latvia för det var första gången som vi har varit där. Och det var fint att se att de har skött det så bra och hållit det så välbehållet fast att de har varit med om stora krig och ockupationer. Så i alla fall, tack för att ni har kollat på ytterligare en resa med Res med Malmstedt. Och snart är vi på väg till en ny resa, så vi ses igen. Ha det bra.
Mm-hmm.